Tjena gubbar! Ser ni mig? Hej hej! Hörs jag? Jag hörs bra. Och som Facebook-tumme där. Du har ju redan bytt, Fredrik. Ja, jag såg han har en dual puck. Det är ju riktigt fränt. De här tre är det vi ska knäcka idag i alla fall. Jag trodde inte... Jag tvivlade aldrig på att det skulle vara ett problem att fylla det. Eftersom produkten är ju extremt het. Så att det är ju kul som fan att... Vi får tag på dem överhuvudtaget. För just nu så är det lite grann så här. Man undrar på. Kan man köpa produkt överhuvudtaget någonstans? För det börjar ta slut. Allt tar slut på grund av den här killen som är här. Jag vet inte. Det är inte så ofta man ser att man. En box med. En spelare på tre bilder. Det brukar ju åtminstone kunna vara någon form av variation, men här går ju bananas. Ja, enligt min klocka så är hon 9:01. Vi har alla sett vad vi har fått för lag. Har vi inte sett det? Så har vi ju har skrivit upp det här. Så att allt är dokumenterat och klart. Inga konstigheter. Foppa Stefan har dragit eventuellt en vinstlott idag med tanke på att han fick Edmonton. Ja, det är klart vi ska ha puckar. Jag gör så här att... Hur många är vi inne nu? Jag ser inte det för jag har en sån gammal dator. Jag ser inte vad många som är inne. 6. Och det saknas en del gubbar ändå. Ja, ja. Jag sa 7. Jag sa att vi skulle köra 9 och precis som det var igår då satt jag och valde lag och trodde jag hade valt färdigt, men helt plötsligt var boxen borta hos Daniel. Ja ja, så kan det gå. Vi kör en box i alla fall. Så eftersom Breakers verkar vara lite så här flexibla med och låta oss göra videos nu för tiden, så får vi hoppas på att så många som möjligt kan se det. Där har vi de 8 första paketen. Första är en Career Games Played, Ryan Sutter, Wilds.
numrerad 749. Decoys. Vi kör golvvarianten idag. Ska vi se, vad har vi här då? Goldobin för Sharks, numrerad på 999. Rookie Premiers. Det är ruggigt snygga de här korten alltså. Decoy. Fortfarande ingen feting. Här kommer det något. Ja, shit vad snyggt. Brooke McGinn, Hurricanes, numrerad på 70. Rookie Premiers level 3. Riktigt snygga. Fredrik, uppa webbläsaren eller uppa, starta om streamen bara, så ska det inte vara något problem. Jag rockar till. Eichel, där sitter det. Det är en av de tyngre gubbarna. Level 1, Jack Eichel, numrerad på 399. Ruggigt bra rookie-kort. Fortfarande inga feta träffar. Eichel i min värld är ju en av de fetare man kan få. Här kommer en tjockjävel. Vi tar dem underifrån. Tar han sista där. Så smyger vi fram den här killen. Det måste ju vara något i hästväg. Det är det. Hurricanes drar en 39x-are. 39x points. Nej, 39 points. Karriären 14-15. En patch-historia här. Numrerad på 39. Elias Lindholm. Trefärgat. Ruggigt snyggt. De är så tjocka de där korten. Ingen fetis. Men väl en... Ja, ah. Canadiens, Montreal, Jakob Delaros, level 1, 999, Rookie Premiers. Ja, det har vi haft. Okej. Nu börjar det hända grejer. Det är inte bara att vi drar en Gretzky base. Men det kommer även en... Ja, men skjut mig. Vad snygga de är. Senators. Ottawa. Kyle Turris. En Ice Script. Det är knappt som man ser auton. Men den är där. Där är han. Där är auton. Ruggigt snygga kort. Inte lika snyggt kort som Andreas drog idag, visserligen. Jag såg den år. Auton där. Jädra flax.
sista paketet på den här boxen. Tror bara. Och där kommer det en Iceman 202 Career Powerplay Goals. De är på 202. Nummer 69 av 202. Ruggigt snygga kort alltså. Jag vet inte om jag sa det, men jag svamlar ju mest ändå, så att det här är ju första trilogy-boxarna jag öppnar. Och kanske de enda också. Nej, tyvärr Fredrik. Box nummer 2. 8 pack. En rookie. Brandon Renford. 999. Rookie premieres. För Dallas Stars. Level 1. Ja. Rookie premieres. Level 1. 399. Max Domi. För Phoenix. Arizona heter de väl nu för tiden. Coyotes i alla fall. Jag kan avslöja att den är tjock i mitten. Vi smyger ut dem här lite. Här kommer det någonting. En puckrackare till Minnesota Wilds. Jason Pominville. En autopuck. De är riktigt snygga de här korten alltså. Ser fram emot att få min duel på Nashville. Som jag råkar dra. Pack nummer 4. Vad händer här? Debut season. 0708. Numrerad på 107. Matt Molson för Sabres. Jädra vad kort det var i den här. Det ska vara 4 kort per. Jaja. Jag har 7 kort i den. Det packar. Ska vi se. Nu kommer något. Har jag bestämt mig för. Nick Cousins. Level 1. Numrerad på 399. För Philly. Tre pack kvar i den här boxen. En Hannafin. Level 1. 999. För Hurricanes. En tjock kille till. Kan jag lova er. Vi får se vad vi kan smyga fram här då.
Det ser nästan ut som det skulle kunna vara samma gubbe. Det är det. Matt Duchene. 55 points. Säsongen 14-15. En patch-historia eller någonting. Den är tjock. Numrerad på 55. Nummer 15 av 55. Colorado Avalanche. Den är tvåfärgad. Det är en svart och en vit bit. Riktigt tjocka kort. Bitvis i den här. Fast det är inte tjockisarna som räknas. Ah, första. Auton. Han är fin. Rookie Premieres, level 2. Numrerad på 499. Ruggigt snyggt kort. Stickers auto, men fortfarande en auto. Då var vi igenom två boxar. Box nummer 3. Ja, det har varit ruggigt mycket. Vi saknar ju fortfarande en stadig McJesus då. Jag vill verkligen dra en riktig feting. Ja, vi börjar med en tjockis i den här lådan. Det är ett redemption-kort. Vilka kör redemptions? Dual-paxen vet jag. NHL Trilogy Signature-packs. Primary Logos. Brandon Gallagher. Kan någon hjälpa mig med vilket lag det är? Det är inte dåligt. Kommer en tjockis till. Gör så där. Och så tar vi ner den. Och så smyger vi lite. Det är en sån här die-cut-historia. Flames. Jiri Hudler. Jag vet inte. Jag älskar de här korten samtidigt som jag hatar dem. Den här diecutten är alltså verkligen jättemärklig. Numrerad på 250. 105 av 250. Carey Price. Jagger. Och så kommer det en Corey Perry för The Ducks. 602 career points. Numrerad på 602. Nummer 44. Ja, en fet Panarin. Eller en riktigt stollbra McJesus. Så jag är nöjd. Jag drar det här. Ja, originalet i alla fall. 999. Connor McDavid. Det är ruggigt snyggt det här kortet alltså. Och det är flawless. Där fick vi en.
Den här boxen är lite magic. Där kommer en tjockis till. Så kommer en... Nej, skojar du? Jädrar, vad snygg. En stickhistoria på Jager. Florida Panthers. Med den här krulliga, lite cupcake-varianten på diecutten. Jädrar, vilken snygg bit. Jag känner att jag får lust att lukta på den. Numrerad på 75. Kort nummer 36 av 75. Riktigt, riktigt snyggt. Vad är här nu då? Nick Cousins. Philip. Auton. Rookie Premiers. Level 2. Nummer jag på 199. Kort nummer 184. Nu ska vi se. Två fack kvar. Se om vi kan trolla lite till då. Sam Bennett. Calgary Flames. Level 1. Nummer jag på 999. Också snyggt. Sista packet. Vi ser vad vi har här. Tampa Bay Lightnings. Level 1. Kök, kök. Som vi skulle ha sagt i Värmland. De är på 399. Och en liten mys där. Så var det, gubbar. Jag måste ju säga att vik åt sidan. O, du store MacJesus, men skoja inte, det är väl det sjukaste, snyggaste kortet jag har sett på länge. Det är alltså, min träslöjdlärare på mellanstadiet hade varit glad över den här biten. Ja, det är så jädra bra. Sen att vi drar två puckar. En Gallagher Redemption. Den är inte dålig heller. 55x på Duchesne. Livepucken. Wilds. Pommeville. Ruggigt bra. Domi. Och den här sjuka ice-scripten. Ja. Kul att ni tittar in, gubbar. Det kommer mer. Jag ska bara försöka få ihop något kul. Jag har lite lignas så att jag ska försöka få ihop något roligt. Jag tycker det här är så hysteriskt roligt så att jag måste göra det. Det är som ett gift. Eller vad säger du, Stridsman? Ni som har... Dra adresser på PM så löser vi det här. Gött!
Tack för att ni var med. Det var jättekul. Då hörs vi. Hej med er.